Karlsson och David Rundqvist. Och Rundqvist, han kommer ju så långt att han gör mål! Vilken start på matchen! David Rundqvist 1-0, Leksand 25 sekunder in i första perioden. Slut i mål för Patrik Zackrisson! Leksand gör 2-0! Det vänder åt andra hållet, här kommer Valkvi Olsen. Pucken studsar fram för Trikulje och returen i mål! Och Brynäs byter målvakt. Samuel Ersson lämnar. Och in kommer Joakim Eriksson. Kommer Rivik, Kamezi Olsson, Trikulje. Han skjuter själv! Och som han gör det! 4-0 Leksand! Däck i... Skott kommer Danielsson och det är rörigt här framför. Jovonen och pucken i mål! Pucken studsar i mål, Brynäs är i målprotokollet. För de övriga, Martin Karlsson nära framför kassen. Två gånger om och Eriksson har inte pucken. Den är där. Någonstans, och det är ganska många spelare också. Där var den, ja. Och där kommer ett skott i mål! Lukas Nordsäter! 5-1!